besöksetikett. Att besöka varandra är ett måste, för det är en anledning för att få bort stelheten, samt att förena hjärtan och stärka banden mellan varandra. Och att besöka varandra kan antingen vara obligatoriskt, såsom att besöka föräldrarna och nära familjemedlemmar, eller så kan det vara rekommenderat, såsom att besöka vänner och bästa vänner. Och det finns etikett för dessa besök inom sharian som besökaren måste följa och uppträda efter. Från dessa är att han bör ha en god avsikt i sitt besökande och att han söker Allahs belöning med den handlingen. Att hålla sig borta från de förbjudna tiderna för besökning, sedan väljer han en passande tid för att besöka. Att man informerar besökaren om den tid man vill besöka honom genom att ringa via telefonen eller använda andra moderna kommunikationsmedel. Från etiketterna är också att be familjen om lov om att få komma in och sedan att man hälsar på dem. Att inte stå framför dörren, utan man ska ställa sig vid sidan av dörren, antingen till höger om dörren eller till vänster. Att sätta sig där man blir beordrad att sitta av den man besöker. Att sänka sin blick från de privata delarna av huset och förbjudna. Att inte leda mannen av huset i bönen, förutom med hans tillåtelse. Att minska besökandet och inte sitta kvar för lång tid. Att inte smyglyssna på vad familjen pratar om. Att besökningen inte innehåller otillåtna saker som går emot sharian, såsom beblandning och handskakning av kvinnor och andra otillåtna saker. Att den som besöker tackar den han besökte och att han gör dua för honom innan han lämnar huset. Det rapporteras från Abu Huraira, må Allah vara nöjd med honom, att profeten sallallahu alaihi wasallam sa att en man besökte en broder till honom i en annan by. Så Allah skickade en ängel till honom på vägen. När han kom till honom frågade han mannen, vart vill du gå? Han sa, jag vill besöka en broder till mig i denna byn. Ängeln frågade honom, har han gjort dig en tjänst? Mannen sa, nej, förutom att jag älskar honom för Allahs skull. Då sa ängeln, jag är en ängel sänd av Allah till dig, och du ska veta att Allah älskar dig så som du älskade brodern för hans skull.